Men även en tågresa kan ju börja med en bussresa. Så jag är i Solna och ska åka till Mörby. För att sedan åka till Kårsta. Med Roslagsbanan. Så häng med. Det här är en liten uppvärmningsresa inför min resa till Mora i slutet på mars och Katrineholm nästa vecka. Så varför åker jag Roslagsbanan då? Ja, det är en bit att åka och jag har aldrig varit där förut. En tunnelbanestation, ett sjukhus och en stor busstation. Jag är framme i Mörby då. Men jag läste lite fel på tabellen. Så jag får vänta 20 minuter här. Men det gör ju ingenting. Det är underbart soligt och varmt faktiskt för att vara i mars. Den 7 mars. Ja, det där var ju inte nya tåget direkt. X15P heter den väl då? Trots att jag har sagt fel många gånger. Men även en gammal hund kan lära sig nya saker. Det vill säga. Och det viktigaste är ju inte att åka X15P idag. Det viktigaste är att ta sig till Kårsta idag. Har ni sett mina vänner? Det var X15P till Ormsta. Men jag åker med den ändå. För jag kan byta i Ormsta. Kom jag på. Nu var jag lite spontan där. Jag såg att det här var Ormsta. Den går ju nästan till Kårsta, men den stannar några stationer innan. Så fick vi åka nya. Lite kul. Nästa Djursholms-Väsby, därefter Roslags-Näsby. Ni vet ju redan hur X15 ser ut. Eftersom ni har redan sett min film. När jag var ute och jagade det tåget för några månader sedan. Och här kommer vi förbi Roslagsbrunnen. Roslagsnäsby tänkte jag säga. Den fina, relativt nya stationen.
nästa, Visinge, därefter Täby kyrkby. Ja, vad tycker ni om rösten på det här nya tåget? Vad tycker ni? AI, förskräcklig. Visinge. Det är bra att det finns. Onsdag, slutstation, avstigning för samtliga. Next, onsdag, final stop, exit all passengers. Fast jag ska byta. Ja, det blir ofrivillig skugga här. Eftersom jag ska filma åt det hållet. Det här var så tåget vi åkte med, det nya. X15. P. Men nu kommer tåget in mot stan. Och medans vi väntar på Kårstatåget kan vi ta en liten runda här på station i Ormsta. Där jag aldrig har varit heller faktiskt. Här ser vi att tåget går om 9 minuter till Kårsta. Men det är inte det här tåget då. Här måste jag säga har de en väldigt avancerad järnvägsövergång med 3 olika bommar. En vit och 2 röda gula. Fel av mig. Det är en blåvit också. Så det är 4 totalt. Nej, ingen bil som vill åka över. En relativt fin station i alla fall här i Ormsta. Den måste vara ganska ny. Ja, det var en liten runda på Ormsta station. Det är betoning på liten. Inte så mycket att se. Förutom övergången där borta ni såg. Nu väntar vi på Kårstatåget. På här i mitten, det är lite nytt för mig i alla fall. De här vagnarna är lite nyare.
ännu mer outforskat område när det gäller tåg. Eftersom jag aldrig varit i Kårsta heller. Det var Molnby det. Det var väl hästen mest intressant här. Konduktören eller ja, ombordpersonalen kom och frågade mig vad jag skulle. Och jag sa Kårsta. Jag trodde de ville kolla biljetter, men det behövde tydligen inte. De litar på folk här. Och där ser jag stationshuset. Det är kvar i alla fall. Frösunda var ganska långt. Vi är långt uppe i Uppland. Om ni inte visste det. Frösunda nästa. Och vi saktar in. Långt innan plattformen. Och i Frösunda har de en kyrka. Då måste de vara religiösa, eller hur Alexander? Om du tittar på mina filmer. Titta. Vad fint. Jag ska lägga till att det fina röda stationshuset i Frösunda var från 1885. Jag har skrivit på fusklappen. Här emellan är det också ganska långt. Nu närmar vi oss Ekskogen. De har många fina gamla hus, men de har inget stationshus. Och nu är vi snart i Kårsta. Och i den här vagnen är jag ensam. Kårsta. För er som aldrig varit här får ni nu se hur det ser ut där.
för att kunna gå på igen. Kårsta station. Och långt där borta ser ni en stoppkloss, eller hur? Och det kommer jag upptäcka i en annan film. Hur ser det ut på andra sidan stoppklossen? Kårstas fina stationshus. Som numera är tomt. Tidigare fanns här en massageterapeut. Det kanske inte är så intressant, men att det uppfördes 1876 kanske är lite mer intressant. Och sedan 1981 är det här slutstationen. Då la man ner sträckan till Rimbo. Det ska dock sägas att jag planerat sträckor till Norrtälje, som inte så långt härifrån. Och till Arlanda, som inte heller så långt härifrån. Och nu har jag 3 minuter på mig enligt tavlan, så det är väl bäst att gå ombord. Ska vi ta samma som vi hade när vi åkte hit? Det var resan hit till Kårsta via Ormstad då, såklart. Där jag aldrig hade varit heller. Hoppas ni gillar det lika mycket som jag. Och gör en sån, en bump. Och skriver något. Så kan ni titta på den här filmen nu.